Vi får läsa ur hesar bøkjene tja Eid Johansen, som heter Møyne Leikapette. Det er en bøk som kom ut av språtan i 2018. Og hesar fyrne kapmyntene av Eidjone, det Torbjørn Olsen som er valet. Og i inngangsen til bøkjene skriver Eidjone at hentan bøk okna møynum kæru bøtnun, Nikolino, Annika Olafe og mamma Tara Tove. Og så en så fin mynd som Eion hever teknet her, en halsan til sønner Grøym og Felavar. Og under myndene stender Grøym og Gikl oppkjøkken skær i Gazadelle av varer 1900 og 1924. Og så skriver han en halsan, Gå Grøym og Felavar, som teg fem av myndene, Suttje okkun at hava verið nekrar verur ur einum haume og ikkje rattlega verð svo ui tötsilir som tann veriðlöggje og ui okkara virkje som yrkisleikarar ger varst vi og vidstanda ui skuld til. Hesun hef ég að gammans aldrunum, ta einu fjörd ára gammal, finnst ju verðvan ev. Kanska tui ég bytun av tui. Ta svo neyjot okkara arbeid, virkje, Kvarstje fyrir egnan, vinning og virkjenning, men an jottan og endu varsping av tøy fantastiska og skrøypeliga, samansetta og sjølvmotsigande som løyklisten. Vi fåast vi at spekla og endurgeva alt det som vi öll, det og dagliga, nu og öll det undan okkun hefa utvind. Vi gjør at vi trofeste og troskne fyrir til undermettu. Edja tar krefter ui okkon öllun som vilja et mennande lov fyrir fjöldina og hinn einstaka. Gott nudjar, eion. Og i forårene skriver han. Hentan bøk snur seg om meg. Så det sliv fast. Om en drong som växer upp i en bylinje i havn och i rabarbekvarteren en rabarba. En ävesöva. Men ävesöva är i munnen hoa och i så själv upptidje. Och sövor, eller söva, hever alltid hoa mer bättre. Ja, så mycket att det görs mot ischje att säga sövor. Sjönlöger att säga från sövon och vara det mätt som en listagrön. Och våra kväge sövor som vi tar uppleva i sanje och danse och i ölder. I 1680 har någon säger svab och fra att vi tar spalt sjönlög i havn av danskon och 117 av våra egna målet. Et mål som mange mette å være om affære i vore søvna, om i så må sige. Kvørste målet, eller sjønløkeren kvarv, men bonaist og helt fram. Sjønløkeren søv og øye vid korsen i onka, og henne har vi sakna. Men jeg tror at det ikke søvfrøyngur, har vi ikke førløkeren affære under øyne sløyka. Som ligger hon i frasövun, bråtun och i pettun av sövnun, i tujaritun och i manna minne. Ikke hissene, sjöndaga söva. Och i overhoa har vi ennå av gammans aldre sett mer fyre att sauna mine sjöndaga minnespetti i bauk, som jag har kallat mine laika petti. Sauna upp i kjöknen årene, og nu sett saman til øyna møyra og minne til vildarliga forma i skal, og i romar summon av møynon opplevelsen, ankron holøyngon og imsom øre. Hendingar som mer teacher hava haft neka at tøya firme. Vid øya øyna fotminnesøvo og siglingarsøvo, bygda, attar, og bøkmentasøv. Men listagrønner som holdt
är det så att säga sövläsare. Vi som i dag öja till dem med såna ekvar mätar och skolägar, tonläggare. Er tar kommer ur onkel. Ta vita vid att det inte är det. Tack för en skaldsöva som äter gläta och spelmän. Listasövan är pastor av åkara mentan och äger inte att glätast och i tillvilt och i gallösning. Att enda vill jag tacka ödlund tajmon stånen och önstäklingon, hajma och utanlands, vinnon, känningon och familje, färren och alluive, och jag är inte hej kunna vara för utan och hesson arbeten. Tack för det. Jag, Jott.